Hallå fuckers! I detta avsnittet ska ni få följa med när vi åker från Gardasjön till Genoa, vidare till en annan liten by, tillbaka till Genoa och böter på lite små problem och sen tar färjan till Barcelona. Upp tidigt denna morgon, satt GPSen på Genova, haft en hemsk natt. Gasen har inte funkat, legat på -2. Jag har klarat mig ganska bra, men du då herren? Ja, jag är rätt trött. Nu är man ute på snirkliga racevägar. Så nu är det 4 timmar körandes. Det är en bra dag att köra. God middag. God middag. Har du lite ny info? Ja, ligger vi på de italienska motorvägarna nu. Det har varit ett helvete denna morgon kan jag säga. Det har varit sol rakt i fejan och knappt sett ett skit. Efter en helvetesnatt utan värme i bilen, mardrömmar och en djup oro att bilen inte skulle starta idag. Batterinivån var nollad på bodelsbatteriet och vi hade typ ingen spänning på startbatteriet. Jag har ju sovit som jävla kratta. Ut på de italienska motorvägarna här, morgontrafik, bara vägtullar. Har man inte kört mycket bil in, så ska man inte ut på en sån här resa. Vi har ju kört fel några omgångar också. Vänt liksom fram och tillbaka i vägtullar. Det funkar ju så här, man måste trycka en biljett när man kör på motorvägen. Och sen så betalar man när man kör av motorvägen. Än så länge då denna morgon har vi ju kört av på lite fel avfarter. Betala en biljett, vända om, trycka en ny biljett. Betala för det. Jag tror vi har gjort det 4 eller 5 gånger på beloppet av en timme. Men nu är vi på väg i alla fall. Något vi har lärt oss med detta, man måste vara stresstålig. Det är viktigt att man synkar varandra, inte stressar upp varandra. Nu är det tur att jag och han har varit gifta varit tillsammans i 12 år. Det är inte för de veka. Nej, och detta är ju kanske inte den roliga delen av att köra vanlife. Glida runt i länder där man knappt fattar vad det står på skyltarna. Det är en sak om du har en vanlig privatbil som den här lilla skrutten liksom. När man kommer med 3,5 ton, lite mer att anpassa sig efter. Och i hela det här miljö-PK-samhället då är det ju dieselbilar är ju fan som en antivaxare liksom. Det är samma kategori. Det vi är tacksamma för det är att vi har en hund som älskar att sova, vila och är trygg i bilen. Det hade varit ett mardröm om man hade hört han bölande samtidigt. Man är lite nervig med händerna hela tiden. Man sitter med handsvett när man inte riktigt vet var man är på väg. Och det är nog sånt man inte berättar i vanlife. Lika underbart som det är, lika mycket handsvett är det också. Så här får ni höra sanning. Men det är fantastiskt fint väder. Jag tror att här i Genova kommer det vara lite varmare än det var uppe här i berget. Så att förhoppningsvis kommer vi komma fram till lite sol och värme. Och så kan man lugna nerverna lite. Häng med här på Schumacher, för nu jävlar kör vi. Nu har vi 123 kilometer framåt. Så det är bara att bränna på här. Nu har vi kommit in i den italienska andan i körningen, som ni säger.
vi prata om gårdagen? Ja, kom och sätt dig. Okej, nu ska vi berätta vad som hände igår. Ja. Okej, vi skulle köra till färjan igår helt enkelt. I Genoa. Till att börja med, fy fan vilken fin stad. Absolut finaste stan. Absolut. Någonsin har sett hela mitt liv tror jag. Det var så jävla fint där. Fan vad fint här är. Alltså, det är så magisk stad. Ja, så när vi kom in i Genoa så satte vi såklart GPSen på färjeterminalen. Tänker man att ja, men kör väl oss dit. Men i de här italienska städerna är det ju lite trångt på gatorna. Eller jävligt trångt på gatorna. Och mopeder överallt, människor överallt. Jag kan ju bara säga att ni som har varit i Rom exempelvis, ni vet ju de här smala gatorna. Ni vet ju att det kommer tunnlar där det bara är 2,50 högt max. Ja. Och mopeder överallt. Man har inte riktigt koll på skyltarna och allt sånt. Men Nej. jag är nästan säker på att vi körde på en gata där vi fick köra. Jag såg inga skyltar för att vi inte fick köra där. GPSen körde oss in, så det var en bilgata liksom. På väg mot färjeterminalen där så kommer vi in i en liten jävla, alltså mitt inne i stan liksom. Mitt inne i... Och då får vi inte glömma att det är lördag heller. Exakt. Så det är inte en vardag utan det är verkligen en lördag där alla är lediga, alla älskar att sitta på café. Strålande solsken så att det är extremt mycket folk ute. Ja. Och så tror jag också att detta är en av Europas mest folktäta städer för den delen. Så att ni kan bara föreställa er hur mycket folk, mopeder, motorcyklar, människor, bara folk överallt. Bilar överallt. Plus att i Italien verkar de typ köra lite hur fan de vill liksom. Nej, så kommer vi då in på den här lilla sidogatan. Vi är bara omringade av parkerade motorcyklar och mopeder. Och så ska jag svänga förbi en liten kurva. Så liksom. Här står fullt med mopeder parkerade på rad liksom. Duk. Här också. Bara fullt med mopeder. Och så kommer vi här. Med vår stora van Puzzle. 6 meter lång. 3,5 ton. 3,5 ton till 3 meter hög. Ingen backkamera. Ingen backkamera, ingen backsensor, ingen sidosensor, inget sånt fancy. Och så bara stopp liksom. Vi kommer inte förbi. Det är liksom mopeder på den sidan, alltså på båda sidorna av bilen. Och jag kör ju jävligt bra. Du kör så bra, du kör så försiktigt. Och jag liksom lirkar mig igenom. Bara kommer förbi den här och där. Men så här då på vänstersidan av bilen så ser jag att den tar på en motorcykel som har sån här stor hjälmlåda på baksidan. Ja. Men jag hade inte alternativ liksom. Jag kunde inte komma förbi. Så att jag drog ju till där lite grann, försökte gasa förbi där. Så drar jag ner den motorcykeln där. Ser ju bara italienare göra. Alla bara stod så här. Och bara skriker överallt. Bara skriker. Och bara liksom, attenzione eller vad fan de skriker. Var något av det mest stressfulla någonsin varit med om hela mitt liv. Språket. Vi kommer med en annan registreringsskylt från Sverige. De ser att vi är utländska. Och det var så här nära att alla de här motorcyklarna som stod parkerade så här på rad. Så nära att det bara blev en dominoeffekt av allihopa. Så vi hade kunnat välta typ så 20 motorcyklar. Så tänker man på det så är vi tacksamma att det var en liten rackare som vältes om det kunde varit 20 andra. Så jag gick ut ur bilen där. Det var någon italiensk Karen som stod och filmade oss såklart. Och fullt med folk som stod och tittade. Jag gick ju bara ut och bad om ursäkt och sådär liksom. Jag får handsvett av att tänka på det nu. Nej, så jag pratade ju med henne där och bad om ursäkt och sådär. Och sen satte vi oss i bilen och drog. Varför drog vi? Jo, för att hon gick in. Hon gick in och typ, skulle väl dela våra uppgifter eller någonting. Just nu sitter vi här. Vi var tvungna att fly ut från stan. Fuck den här jävla stan. Fast den är så jävla vacker. Vacker av en helt jävla efterbliven stad. Efter det då så körde vi ner till färjeterminalen. Vilket vi kan klippa in här. Då vi får bara snacka med dem liksom. Jävla surkärn. Biglietto. We're taking the ferry in 2 days. Is it possible to go down here? We're trying to find the ferry Poco terminal. italiano, no? Biglietto comunque mi devi dare, biglietto. Här, prepare travel ticket and your identity card. Det är ju. Fortsätta här. Åt alla andra vägen. Kan vi checka in redan? Alltså det hade varit magiskt. Jag tror man kanske kan parkera här. Ja, det känns som det. Barcelona, Grandi, det är den vi ska på. Alltså är vi rätt på det här? Jag vet inte. Jag får panik alltså. Jag med. Barcelona, Yes. documenti, passaporto. Som ni såg här när vi var i färjeterminalen där så blev vi ju insläppta fast vår färja skulle gå 3 dagar senare.
Och vår tanke var att vi skulle parkera i närheten av färjeterminalen för att bara stå där i 3 dagar fram till färjan går. Men vi blev typ insläppta i den första passagen och sen stoppade i den andra passagen där vi också var tvungna att vända om där. Mitt inne i något ställe där man ska vända liksom. Med någon otrevlig italiensk polis. De tittade våra pass, de kollade jättekonstigt på oss och sa men herregud, er färja går inte förrän om 2 dagar, vad fan gör ni här? Try to check some parking for camper. Just det. Show me ticket. No. Okay. Okay, exit there. Helvete. Men då vet vi att det är hit vi ska i alla fall. Bara stå här. Ja, jag kände exakt samma. Kan vi inte bara få parkera här? Det är ett helvete alltså. Det är fucking mardröm alltså. Är detta en mardröm? Jag vet inte vad jag ska. Vi får sätta GPSen på någonting annat. Eller jag vet inte. Herre fucking gud, alltså detta är en värsta jag varit med om hela mitt liv. Har varit inne och gjort stan och gjort kaos. De har släppt in oss här och skannat våra biljetter så vi kommer förmodligen bli klyd när vi väl ska på sen igen, antar jag. Vi ställer oss här i 2 sekunder. Bara lugna nerverna. Ja, vi bara stannar här lite. Alltså efter det fick man lite smått panikångest där och bara kände fy fan, vi kommer inte ens ut ur den jävla stan nu liksom. Och jag var livrädd att komma in på de här smågatorna igen. Men där försökte då han att ta kommando och hitta en ställplats inne i Genoa. Vilket hon gjorde, det var jättebra. Och då hittade han den ställplatsen. Jag tänker att Genoa är en stad som är byggd typ på ett berg. Så att den här ställplatsen, det låg ju typ i toppen av stan i berget. Där körde vi på gator som bara rymmer vår bil. Men det kunde givetvis vara mötande trafik där. Mot den här ställplatsen i de här snirkliga, trånga gatorna. Bara det var skitjobbigt. Men så kommer vi då fram och det finns ingen möjlighet att vända eller någonting. Och så är det bara en grind som är låst. Det är ingen där för att det är inte säsong. Så blev vi stoppade där. Men som tur var så var universum med oss. Snyggt. Nu är vi framme på campingplatsen. Det ser helt stängt ut. Och vi får ringa på. Camping closed. Det här är helt fullt. Kunde ringa på ringklocka som gjorde att de kunde öppna grinden och släppa in oss så att vi kunde vända. Men annars hade jag fått backa ner där utan backkamera, utan backsensor i 40 grader lutning på gator som är ungefär lika breda som vår bil. Jag tror inte det hade gått i ärlighetens namn. Alltså, jag tror inte det hade gått. För att när vi kommer fram då är nerverna på utsidan. Vi har inte pratat med varandra. Vi kände att vi bara ville komma till den här campingen, ställplatsen. Och när vi ser att det är stängt, det är nästan så att all luft går ut ur en. Alltså man tappar hoppet. Men vi var ändå rätt lugna och sen så körde vi vidare ner då. Och sen så började vi ringa runt till olika ställplatser. Ja. Då vi fick tag på någon kvinna som svarade på en annan ställplats som hänvisade oss till hennes kompis. Ja. Som hade en ställplats som heter Café Columbus. Som låg ungefär 30-40 minuter utanför Genoa. Det är här vi är nu. Vid, denna staden heter. Mellan 2 byar, sitter och njuter här på stranden och det bara känns så fantastiskt att komma bort från folkmassan, städer, trafik. Men oron finns ju här fortfarande då för att vi ska tillbaka till Genoa nu om 2 dagar och ta färjan. Ja. Nu vet vi i alla fall var båten går och var vi inte ska köra. Fy fan vad man lär sig av sådana upplevelser. Behålla lugnet oavsett vad liksom. Fuck hans jävla moppe. Ett tillägg. Som var felparkerad. Yes. Vi får helt enkelt se ifall det blir några mer konsekvenser av detta. Så det här klippet kommer ni inte få se under tiden vi är i Italien i alla fall. Den kommer när vi är i Spanien när man känner sig lite trygg. Under den här perioden när vi var där inne. Alltså jag funderar liksom hur fan ska vi lösa detta? För vi kom typ inte ut från stan. Det var GPS som bara körde runt oss i cirklar hela tiden. Och då var vi jättenöjda att vi skulle komma in till centrum igen. De små gatorna, det var det sista vi ville. Körde runt oss 4 gånger som ni kan se här i videon också.
återhänderna. Snälla, hjälp oss igenom detta. Och jag funderade även här ett tag. Hur fan ska vi lösa detta? Kan jag liksom be en polis typ? Jag typ så här ville typ dra in en italienare i bussen och bara typ guida oss ut. Du ville ringa en taxi för att taxin skulle kunna hjälpa oss ut ur den situationen. Ja, Nej, det var... eskortera oss ut på rätt väg. Liksom. Ja, när man har en sån stor bil som oss måste man nästan kolla upp vägarna innan. Och jag önskar, och det kanske finns där ute någonstans, men jag önskar det fanns en app där man kunde liksom mata i. Det här är vår bil, storlek, bredd, alla måtten liksom. Så att man inte blir inslussad på några jävla cykelvägar. Men det är inte första gången det händer att Google Maps drar in en i helvete. Go to hell! Och det hände i den första italienska byn vi kom i också. Yes. Där var det bara en tur att det inte var någon trafik. Och här i Italien gäller det sådana regler också att bilar som vår, dieselbilar, får inte ens lov att köra i stadskärnan liksom. Nej. Och då är det direkt böter. 2000 spänn eller 2000 euro. Böter är det i alla fall. Poliserna här nere är inte som i Sverige liksom. Nej. De kan lika väl få till en lusa in på köpet. Det var nog 4-5 stycken som filmade oss. Det var inte meningen att vara kriminella och sticka därifrån. Vi hade panik. Att vi kör helt och hållet på att den här kvinnan, hon fick våra uppgifter genom att hon filmade vår regskylt. Ja. Kommer det vara registrerat hos polisen nu när vi ska på färjan? Eller så bara flyter vi igenom livet som vi brukar göra faktiskt. Man hoppas universum är med oss återigen. Knäpper händerna, säger låt oss vara beskyddade och låt oss komma safe fram till Spanien. Men utöver det, Genoa, fantastiskt. Italien, Fantastico. så jävla fint land. Magiskt. Jättetrevliga människor. Och vi tror ju mycket på yin och yang. Det är lite sådär. Det är så universum fungerar. Vi hade aldrig kommit hit om inte det hade hänt. Nej. Nu har vi fått möjlighet att se den här lilla fantastiska byn. Ja, och då måste jag också bara tillägga att vi är så stolta över Junior. Efter 7 på morgonen hade väl kört i 6 timmar. Han har fått vara ute så här 5 minuter och kissa. Sen har han legat i bilen hela tiden. Och när hela denna processen hände, han var så lugn och fin, gnällande. Vi visste inte hur många timmar vi skulle sitta kvar i bilen. Och han har bara tagit det lugnt. Hade vi haft han gnällandes, behövde ut och kissa, vi hade tappat det. Men sen är en liten sida i mig lite lack också, för det repar ju bättre. Och som sagt, jag tycker att det var den jävla fel som har ställt sin moppe fel. Nu är det deras fel. Ja, så är det. Nu så vi vänder på grejer. Ja. Det är deras fel. Det var deras fel. Fan tänka på att vi ska komma igenom här. Det som är så störigt var att jag var helt säker under denna händelsen att jag har filmat allt. Jag har stått där och hållit på. Men tror ni han har tryckt i knappen? Nej. No. Nej. No. Så att detta kommer inte med på video. På gott och ont. Jag vet inte om det är positivt eller Men jag negativt. tror det hade varit bra för oss, för då hade vi i alla fall kunnat visa att det är en stor felparkering. Liksom. Yes. De har ju förmodligen videoövervakning i hela den jävla stan. Så. Ja. Då hoppas jag på att om han nu vill gå till polisen och kolla video så ser de att de har fan åsnade och ställt en fel. Skulle det vara så att det är vårt fel, då betalar vi givetvis. Oavsett detta som hände, jag tror ingen annan människa hade gjort detta bättre än Niklas ändå. Om denna kjollen hade kört, då kan jag säga att då hade det varit domino-effekt. En storbölande tjej. Vi trodde att det största problemet med denna resan skulle bli han. Det var så stressigt så att jag fick ont i magen. Det var faktiskt första gången jag såg att Niklas höll på att tappa det. Det var därför jag försökte ta initiativet och bara så. Nu kör vi oss upp till bergen och gör det lite värre. Kan vi säga det så här, vi har varit inne och bara så här bett lite mopeder och sånt för att se var färjan går. Så vi jobbar. Nu sitter vi här, friska, hälsosamma, hela lördag. Pigga. Och det är första gången vi kan sitta i t-shirt och du sitter bar. Det var det. Peace. Åh, perfekt. Camping Columbus. High five. Då har vi landat i något som heter Capo Torre Beach. Här hade man ju aldrig kommit om man inte hade haft en husbil. Det känns som vi har kommit till en femkänsla nu. Där kan man gå ner och mysa om man vill det. Freedom! Yeah! Dagens ilandsproblem. Klockan är 7:15. Ska ut med den lilla besten. Och vi är inlåsta. Vi är inlåsta på Camping Columbus. Vi kommer inte ut härifrån. Jag vet inte vad vi ska göra och vi är de enda som är här. Ska vi ringa dem? Man kan väl få ringa till dem och kolla.
Jag menar, man måste väl kunna gå ut med hunden. Klockan är ändå 7:15. Jag tar det när det är siesta och sånt. Det händer inte ett skit innan 9 på morgonen. Hur ska han kunna pissa? Alltså hur söt är han? Alltså, ska vi prata om hans lilla skavs? Är det fit-check? Men det är alltid något. Alltid något. Det är alltid något. Precis blivit utsläppta. Det var skönt. Jag tror hon hörde oss. Men kolla här. Vilken dag. Luktar nästan salt. Morgontolle under palmen. Det är så vi jobbar. Fint är det. Så mysig morgon. En fin kille. Idag är vi på väg mot en ny liten stad. Vi har inte svarat på vad den heter för jag är så jäkla dålig. Nu kan vi klippa in här. Så vi tänkte vandra lite längre idag just för att Juno ska få röra sig. Jag tror ärligt han låg och sov i, vad kan vi räkna? I alla fall 7 timmar i bilen igår. Gick och la sig klockan 8 på kvällen och gick upp nu 8 i morse så han behöver röra sig lite. Vi tänkte bara, och jag tror det är sista dagen det är fint väder som skulle det bli dåligt. Ja. Allora, Tja. Duktig. Och som vi alla märker så har vi en exemplarisk hund. Det har vi märkt väldigt tydligt. Aldrig utfall mot någon. Aldrig. Kolla de här små söta husen. Duktig kille. Så fint. Utan munkavel. Underbart. Livet leker. Den finns i väskan ifall. Hej YouTube. Jag har hittat någonting som jag inte sett innan. Jag vet fan vad detta är. Är detta en yuccapalm, eller? Ser ut att ha frukter i den. Man vill nästan knäcka av den bara för att se. Det är som små punkkulor. Se hundarna leka. Fantastiskt skönt här. Ja, fint. Wow. Så duktig. Så bra. Här är kaffet. Vi tittar här lite. Ja, ciao. Hittat ett fint fik. Det man verkligen uppskattar när man kommer från Sverige till sådana här småbyar, återigen, det är ju arkitekturen här på alla byggnader. Om man jämför med allt vi har i Sverige. Det är inte konstigt att folk är deprimerade i de fyrkantiga boxarna vi har. Kolla bara alla fina färger, alla detaljer. Det gäller att ha kameran i hugg hela tiden. Speciellt när man får träffa på söta små tjejer. Ja, små donnor. Små donnor. Kanske där det kommer ifrån. Donna. Men det är det nog, ja. Ja, det är kanske någon sån här söndagsmarknad. Ja, men det är det nog. Hur skönt är det att Skitmysigt. komma till? Ja, köping. Jenna. Hej. Det är bara att checka dörrarna. Ja. Du får checka dörrarna. Jag fattar man inte. Hi. We have to buy something. It's really nice. I love your dog. Oh, thank you. It's really beautiful. So he was liking you too a lot. He's just waiting. Yeah. I have a girl. You have a girl? Yes, a female, but not pit bull. It's American Bull Terrier. More big, but more taller. American. Amstaff. Yeah, it's Amstaff. But it's more big. Yeah, people say that. I don't know. My friend have an Amstaff. Is the middle. Big Amstaff. Yeah, he's a big Amstaff. Big Amstaff. CBD oil is from cannabis. Yeah. For sleep, for relaxing night. When you can't sleep, 25%. We love honey and everything like this. Yes, this is our natural product. When you have black dots, a lot of oiled skin. Like this one or? Yes, Mm. yes, this. We have a lot of honey in the car Yes. or we're just gonna buy, we love honey as well. Kompis Jenny. She thought it was a pit bull. Ja, jag hörde det. Yeah. This is my love. Oh my god. It's no Mars. She don't like so much. No. She prefers stay where we live. We live in not mountain in Lange, but we are on the village. Have a big head. Yeah.
Så mysigt. Köper lite kaffe på en Latteria-bar. Folk har precis gått in och dragit en bön. Bara smälla av en liten bön lite snabbt. Julebön. Vi tar en kaffe. Gärna kyla. Kolla 100. Exakt likadana som alla andra böner. Budord förklarar Guds vilja för att du ska få komma vidare till efterlivet. Och detta här är en prövning. Men Jesus dog för våra synders skull. Så länge du inte nekar Gud. Det är då själen försvinner. Jobbar på de fina lägenheterna. Kolla som han liksom formar. Ja, då har vi varit inne i stan en liten sväng. Junior har fått hälsa på 2 hundar. Och lille Donna. Lille Donna. Dongan. Missar det? Ja, så snäll. Rounda för första gången. Den italienska sanden, de italienska mineralerna. Jag hade lätt kunnat springa och ta ett dopp, känner jag. Men jag har haft en handduk. Åh, jävlar! Livsnjutare. Nu är Niklas i sitt bästa esse. Ja, även jag. Det här är livet. Det här är livet. Här har vi en perfekt liten macka. Det blev ändå några stycken. Passa på, det är fint väder. Träna ut på stå på händer. Hunden tar det lugnt. När man inte har något gym kan man typ göra detta. Bara för lite axlar, core. Det är väl nästan så att jag får impa och jag måste också grounda. Jag vet hur viktigt grounding är. Hunden ligger och chillar. Så jävla duktig igen. Ska jag visa hur det går till då? Alltid sexigt. Så. Man får passa på att leka lite på stranden. No. Okej, kör vi en gång till. Vänta, okej, kör vi. Okej. Såg du hur jag kom upp? Ja. Bon push. Tack. Mysigt att vara på stranden. Ja, pappas älskling. Där är livet. Det är livet. Alltså vi kunde ju inte kommit till ett bättre ställe. Nej. Om vi hade haft den andra campingplatsen som var stängd. Jag har inte varit i närheten. Sista dagen här på denna ställplatsen, Camping Columbus. Som ni ser så är det kanske inte mycket för världen här. Jag måste bara visa er toaletterna. Italiensk toalett. Nu snackar vi. 2 fötter där, hukar sig, spola, yes. That's life. Men skulle man, jag vet knappt vad det är. Det är så det går till på de italienska toaletterna. Men det funkar. Vi har el, vatten, närhet till 2 små mysiga byar. Så att ja, här har de en liten bar. Man kan få en morgonkaffe och ja, det är det. Det är lite så trailer park. Vi är de enda som är här, vilket också är nice. I de här små husen bakom där finns husvagnar. Väntar på att färjan går imorgon. Är väl lite oroliga för det också. Nu skulle det bli lite halvstorm, 3 meters vågor. Så här står vår bil och som Niklas sa, det finns el. Det är vi mest nöjda över. Lite vatten, toaletter. Och något som är nice här, det är ju faktiskt att det har blivit så pass varmt ute, fast det kanske inte ser ut som det. Men att vi behöver inte använda gas för värme i bilen längre. Skitvarmt på nätterna ändå. Och det är en befrielse med tanke på att vi har lite problem med gasen. Och jag har inte ens orkat kolla upp den. Det är det. Det är det. Viking, dansk. Ja, då fick man ett sms här då av färjan i och med att det förmodligen ska vara lite storm där ute imorgon. Dear customer, GMV informs you that the departure Genova Barcelona at 16:25 has been postponed at 21:45 hours due to operational reasons. Check-in procedure at 19:45 hours. Vilket betyder att vår färja som skulle gå klockan 1 går istället 7:15 på kvällen.
Och vad beror det på? Operational reasons. Jag tror det är för att det ska bli storm, 3 meter vågor. Vi var till och med osäkra om de skulle ställa in färjan. Det får också lite oroligt, kanske lite mer kaos i hamnen imorgon. Yeah. Lite mer förseningar, kaos. Italienare som inte pratar något språk förutom italienska. Då ska vi sitta här i regnet hela dagen imorgon och Ja, men det är gott. Ja. Med en hund som älskar regn. Magiskt. Men, vad gör det? Om man inte är stressad. Det är inga problem. Det är bara en del av det. Ja. Det är det. Allt löser sig. Men nu börjar det spricka upp i alla fall. Det är något positivt här dagen. Jag blev för tacksam att de kunde skriva ett sms på engelska. Det blev lite chockad över. Men de har väl använt Google Translate. Men vad fan? Det ska vi se här. Vad ska jag läsa rätt? Styrkas med Given Translate Departure 16:12. Den går 7:45. Det vill säga 7:45 är senaste incheckningen. Se vad som händer. Surprise, surprise. Det är inte mycket mer att göra. Jag kan närma mig också se ut. Italien. Pissväder. Riktigt jävla kallt. Regnar som fan. Ringsur. 3 på brallor. 3 tröjor. Dunjacka. Hunden vill inte gå ut ur bilen och pissa. Livet leker. Yeah, fy fan alltså. Och så, inte nog med det, vi ska på färjan idag. Det blåser, det regnar, det stormar. Första gången vi ska åka färjan med Junior. Så att vi får se hur detta äventyret slutar. Men snart, det är sol i Spanien. Ja, men då står vi och väntar på färjan. Klockan är 6 på kvällen och vi har väl varit här sedan klockan 11. Planen var att det skulle gå klockan 1 idag. Blev försenat till klockan 10 och nu 2 i natt. Så att du kommer ju fira din födelsedag på båten. Woho! Men som sagt, jag är bara tacksam att vi slipper köra i Genova, att vi kom fram säkert och att vi står och väntar nu. Junior är duktig i alla fall, som vanligt. Mannen har precis fixat en Ella Café. Cappuccino. Nu har färjan stängt, fattar ingenting. Vi hoppas bara inte att den är mer försenad. Vi har redan blivit framflyttad 2 gånger. Vi passar på att träna på det sättet man kan. Man väntar på färjan. Lite biceps här. Hur länge har vi väntat på färjan? 8 timmar. I regn och rusk. Håller man upp värmen också samtidigt. 2 positiva grejer. Vi och alla andra som bara står och väntar. Det fanns en färja där innan, men den är borta. Fan vad tjuriga italienare, så det är ingen färja man riktigt vill åka på. De bara skriker åt den. Klockan är 11:30 på natten. Nej, gud vad jag ljuger. Den är 12:30. Vi har suttit här sedan klockan 1 på dagen. De är svinotrevliga. Alla är lika osäkra vad de ska köra. De börjar släppa fram bilar i alla fall. Så jäkla otrevliga. Ja, du ser det. De bara skriker åt dem. Hur fan ska bilar veta vad de ska? De har stått här i 12 timmar. Woho! Klockan har blivit 1. Man får fortfarande inte hämta ett shit. Mannen börjar tappa det. Jag behövde sova tror jag. Den där lilla blunden. Jag har glömt ett paraply utanför fönstret. Jag tror folk är bara för trötta. Så de tappar det alltså. Nu är klockan 02:30. Vi är fortfarande här. Lika pigga och glada. Och då är klockan 3:30 på morgonen. Och vi kommer till hitten nu 3:30 på morgonen. Thank you. Kom. Thank you. Ja, men då står vi på hunddäcket då. Känns så jävla bra för hundarna. Hur stort är det här? Ja. Lämnar vi Genoa hamn i regnet. Prata inte om det. Klockan är väl 4:30 på morgonen. Jag har varit vaken 24 timmar och hunden är superstressad. Då är det dagen efter. Mycket fina väder idag. Eller ja, Niklas fyller 37. Firar detta på färjan. Eller hur? Kommer han med 2 kaffe till oss. God morgon! Grattis på 37-årsdagen. Ja, men tack. Jag är bara glad att hunden mår bra. Han har sovit, jag har sovit, min tjej har sovit. Vi är hela rena. Det känns som jag är en dvala. Jag känner mig som en panda. En liten cappuccino till att starta dagen med. Ute på lyxjatten. Lyxjakt. Det är bra att hoppa igenom där. Tycker du om Miguel? Ja, det gör det. Lite födelsedagsfrukost, lite ägg.
Måste bara visa de här hundburarna. Jag tycker det är katastrof. Så om man inte beställer en djurhytt som vi har gjort, då behåller man bovarna här i. Även här inne. Nej, alltså det är ångest att se. Jag förstår inte ens hur man kan sätta en hund här i. Mannen kör lite morgonträning. Det är så man jobbar som en dansk. Ja, du får vara på lite fler däck. Nu är vi på 10:e däck. Till och med yoggare. Hallå, nu har vi kommit till 10:e däck. Lite skönare, lite fräschare. Jag vet, vi är ju sådana Titanic-människor så vi vill sjunga. Jag har aldrig gått på en livbåt utan jorden. Nice. Så härligt när det blåser så bra i nästan kväll. Decorated. Är det mysigt? Njuter. This is a really good exercise for him. So. Now he's always excited, you know. And Oh, yeah. He's great. Now we have been It's really cute. a lot because of yeah, me too. It's especially tackle out in the nature. First fox yeah. coming out. And this is the dachshund when he's Yeah, but young. it's like that. Hey, when he's I don't know what it is, but it's like big stock. Easy with gates. oh, this is so good for training for us. Thank you so much. Sitter vi här som luffar och väntar eller? Kommunicerar som åsna på denna färjan kan jag säga. Man bara blir väckt av någon högtalare och skriker något från Barcelona. Och så går man och frågar i receptionen bara vad fan sa de högtalarna. Nej, det var inget så här utan ni får med halv ett. Ja, men vad sa de med högtalarna? Ja, det är bara att du ska checka ut om typ 10 minuter från ditt rum och sätta dig uppe på ett annat däck och vänta. Är det någon som är lite trött? Beter sig som en liten knäg. Oj. Han är trött. Han är så duktig. Du är så duktig. Världens bästa kille. Du klarar detta jättebra. Du förtjänar inte det. Du förtjänar inte det. Nej. Yes, mina vänner. Vi har tagit oss av från den här jävla färjan nu, äntligen. Nu har Nej, vi du får inte säga inga jävla regler här i vår YouTube. Kör. Så, nu har vi tagit oss ur den här jävla färjan. Det har varit ett rent inte nog med det, nu fick vi också avsluta med att backa ut från den här jävla färjan. Bil som inte har en backkamera eller backsensor eller någonting. Utan någon jävla guidning. Men nu står vi här. Var är vi? Barcelona! Vad var det? Bomberklätt. Bomber. Yes, mina vänner. Det var allt för denna gången. Men om ni gillar detta avsnittet så kan ni ju prenumerera, likea och allt sånt skit. Så ses vi nästa vecka när vi är i Spanien och glider runt kring Tamarit och Tarragona. Så adios amigos and amigas.